Hej allihopa, det var Susanne här. Det blev en till liten video nu. Det här är en informationsvideo. För er som tycker att min webbkamera är ganska dålig så har jag glada nyheter. Och även för er som jag har berättat, som vet att min dator gick sönder här för några veckor sedan. Jag har köpt en ny dator och en ny webbkamera. Och jag sätter inte upp det idag då, utan jag gör det nog, försöker göra det i helgen, eller så gör jag det någon gång nästa vecka, tror jag. Om jag orkar och hinner och så. Och då kommer ni säkert märka skillnad att, åtminstone på webbkameran då, att det är bättre skärpa kanske och sådär. Så hoppas jag att jag slipper höra tjatet om det. Ja, det var väl det jag ville informera om. Och som sagt, för er som följer mig på Instagram så har jag då som sagt då ett till konto nu på Instagram. Så nu har jag två stycken Instagramskonton. Och mitt nya Instagramkonto är alltså ett squishy-konto då. För er som älskar squishies. Alla får ju självklart följa det kontot, men det kan väl vara extra roligt då som sagt för dem som älskar squishies. Ungefär lika mycket som jag gör. Så det är ett specialkonto. Så och jag skriver det i beskrivningen här nedanför, så oj, ursäkta. Och som jag sa i den förra videon som jag gjorde här för en stund sedan, så kommer det som sagt en tredje del dokumentär om Lil Babs, eftersom hon dog här i går eller förrgår, så det är till hennes ära. Så det tänkte jag se nu här rätt strax. Nu är klockan 8:50 ungefär, och det börjar om 10 minuter ungefär, så det tänkte jag se. Så om ni tycker det är bra att jag informerar om olika saker, så få tryck tummen upp. Och kommentera som sagt som vanligt här nere för då. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i det Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och just det jag glömde att säga i förra videon här. Tryck också på den här klockan symbolen här nere för, så får ni en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video. Jag glömde säga det. Jag brukar egentligen säga det alltid. Men ibland händer det att jag glömmer saker. Men i alla fall. Och ja, så ses vi som sagt igen då i nästa vecka igen sen. Det här var bara en liten extra video jag gör nu. Så med lite ny information så här, som kan vara bra att veta. Så ja. Ha en trevlig kväll. Nu säger jag hejdå.